Hur görs kvinnlig galenskap? Agnes von Krebsenstjerna. Sigrid Hjertén. Nelly Sachs. Författare. Konstnär. Diktarinna. Jag har bestämt mig för att satsa allt på konsten och är på väg till Paris för att gå i lära hos Matisse. Året är 1909 och jag blir en favoritelev. När jag är ensam så kan jag inte sluta ta på mig själv. Det är som att det sitter ett litet hjärta som dunkar där nere. Det enda som hjälper mot ångest, det är ord. Det enda som hjälper mot ångest, det är att sprida ut färgerna på duken. Detta är en undersökning. Vem har makten? Och vad betraktas som galenskap? Jag vill bara måla. Och jag vet att jag är genial.